Ja, du får lägga till värdeminskning och sånt om du vill. Nej, men slut. Och sen försäkringen. Det hade väl du gjort om jag åkt med dig. Ja. Det är klart jag hade. Han som sitter i Telia och börjar ringer och pruta. Även om inte jag tycker det bara var gött liksom, men det var inte att jag ringde till dem, utan det var ja, det känns jag... så bara så fan. Alltså det är lite dyrt det här alltså. Det jag gjorde var att jag gick in i butiken och pratade med dem och sa alltså typ så här, för jag hade ju kollat jaha, upp exposure corona. Hip som app. Ja men det saken var att jag okej, men jag var tvungen innan liksom. Vi jag var tvungen att försök. Nej, du hade inte behövt det. Egentligen. Varför inte? Eller? För du hade inte fått simkortet. Hur skulle jag fått det annars? Okej. Ja, så det var i alla fall bara att jag gick in dit med munskydd såklart. Bra. Och att jag sa så jag behöver ha simkortet nu, och då la de på obegränsad surf 99 spänn, och så har jag det 3 månader, men jag ska ju bara ringa och säga upp det, så att då blir det ju ja. 99 spänn för allting istället för att alla prisar 600 eller 700. Ja, det är riktigt bra. Ja, så ja, det får du delar fortfarande samma bandbredd, så det kan bli ett problem. Jag vet inte vad det var för hastighet på det där. Nej, men oavsett, säg att det skulle funka för... Ja, vad var det för hastighet? Alltså, med 4G är det lite lurt. De säger liksom att det är ja, men mellan 10 till 40, och sen så maxen är väl typ, ja, vad är det, 200 eller någonting sånt där. Ring mig när du får 2. Ja, men det står väl det eller någonting sånt där. Ring mig när det sker. Ta bort brusreducering, för man hör inte det. Ja, nej, du... Men aldrig stänga av brusreducering. Nej, men så man såg bara så här. Ja, man såg bara garvet alltså. Ja, det var. Men det är i alla fall, jag har fixat det. Sen om det är så att man vill sitta på sitt egna, så går ju det, men det är fan 25 spänn per person liksom. Det är fan ingenting för att prova. Nej. Vi provar. Prova kommer absolut göra. We try it out. De där 25 kronorna, om man snålar på dem, kan det kosta er många tusen på finalbordsbubblor om ni får disconnects. Ja, men då har man ju backup på sin telefon såklart. Mm, kolla, här kommer han. Yes, wow, du vet. Tänk om du har SS, då kommer du aldrig hinna logga in på den nya. Som när jag fick roja. Nej, fan vad vidrigt. Ja, men till och med då gick pulsen, fast man har det bästa bredbandet liksom. Mm, och pilat i KLN. Ja. Ja, det kanske borde. Mer, det kanske är farligt att göra det, råka du vet, en switchar och så bara ja, lägger fint, så. Det var kul på. Den var sjukt. Det var roligt klipp för också så här. Det är sjukt ju att se när det studsar efteråt. Nej, det är så sjukt. Ja, han låter så där. Men det är ljus och så. Men jag såg ju inte ditt. Jag tittade på det när jag streamade, sen glömde jag har inte sett med ljud. Så jag ser du bara studsar upp och ner. Jag skriker på att den inte kom upp på Instagram, men alltså fy fan. Och på TikTok. Mm. Ja, slut nu. De kommer ju snart, alltså jag sparar ju guldbiten. Det var ju bra dagar. Jag var inne nu på Twitch, eller det kanske bara är mina toppklipp på den kanalen, men den var ju uppe på toppen i alla fall. Ja, det är klart. Den har ju skickats runt. Det som är att jag väntar ju till att lägga ut den på onsdagar, för onsdagar runt klockan 7-8 på morgonen, det är den bästa tiden som du kan lägga upp på ja, men liksom på sociala medier. Det är då man får mest exposure. Okej. Okay. Så I'm waiting for it. Jag vet faktiskt inte. Men Royals kommer ge jävla. Det kanske är mer än Robins. Det är den som typ Robins klipp när han får 10. Är det den? Är vi live förresten? Ja, det är det. När Robin har får in dam på ja men dam 5-5 och det kommer 5-5. Den har ju fått typ 8000 visningar, medan de andra klippen har fått typ 300 visningar. Och jag får hela tiden liksom bara this is a sick guy. He's laughing so hard. Oh, that's sick. What the fuck is happening? I had 100%. Så den ja, är... exakt. Men den alltså, det är för att jag är sån. Ja, laughing guy alltså. Sicka. Nej, men nu tycker jag vi kör igång avsnitt 60 på riktigt. Nej, fan. Det tog honom hur många minuter och luska ut. Nej, jag googlade direkt. Ja, det är klart. Googlar också. Eller how many avsnitt har vi kört in Valley-podden? Yeah, också yeah. Säger han. Alltså, min dator håller på att ge upp. Nej, men det är ju gött. Och vi har nått över 600 medlemmar på Facebookgruppen här också. Mm, det pratade vi om förra gången. Nästa. Ja. Ja, fy fan, då jävlar. Det kanske skulle gå med all jävla content som vi tänkte att skapa. Men det är lite... Det ser ut som att det ligger i ett solarium nu om man kollar på min cam. Ja. Är det att vi har så jävla vit hy eller vadå? Nej, jag försökte klicka upp en bild här med det. Alltså...
Men jag vet inte, mitt operativsystem håller på att fucka ur. Jag måste nog göra en så kallad återställning här framöver. Fy fasen, ja. Medan Robin gör sin återställning så... Nej, men det kan jag inte göra nu. Nej, jag skojar. Då kommer jag försvinna, Martin. Men vi ska passa på i alla fall och gratulera vinnarna från senaste homegamet som vi alltid brukar inleda podden med. Och det var ju omgång 3 av Value Series säsong 4 där vi såg Josse, vår kära Twitch Josse, plocka hem hela, ja, hela fighten. $160 fick han för det och slog Mr. Slayer 93 heads up. Mr. Slayer 93 plockade hem $98 och Rosjon, homegame krossan, tog hem ungefär $64. Så stort grattis till er och väl kämpat. Ni är vidare kvalade till finalen. Ja, väl kämpat. Ja, väldigt nära faktiskt. Jag fick in en väldigt stor flipp mot någon riktig busunge som hade 6 år. För en jättestor stack. Men jag förlorade. Det var ett kännetecken för hela söndagsgrinden, tror jag. Jag hade inte ett enda finalbord på hela söndagen. Men jag backade ändå inte så mycket. Jag backade... Jag var halva paketet typ. Ja, men 5-6K. Så att det var ändå godkänt med tanke på. Det är väl typ såhär stand. Alltså 5 har man klarat. Alltså 5 känns standard som back söndag. Alltså det är man är inställd på 5000 back. Kanske de nivåer vi spelar. Men sen när det börjar rulla över det, då mår man ju lite dåligt liksom, alltså. Och klarar man sig under det, då blir man ju nästan överlycklig typ. Ja, men då känns det okej. Okay. Det är det. Jag plussade 1400 kronor. Åh, sen fick jag en liten swish också. Så att Fy fan. Rutger alltså. Alltså, han bara jag är så jävla mycket. Han gnäller konstant en hel vecka. Och, sen, och kommer trea i den sjukaste turren och får typ 25 lax liksom. Ja, jag hade räddat upp halva mitt back i alla fall. Det är lite. Så sjukt alltså, halva back. Ja, jag lyckades plussa på bra. Jag tror jag plussade, det blev 6,5 till slut. Så det var riktigt nice. Så plussade jag i igår också, för jag körde i måndags stream. Vi spelade in det på tisdagen. Ja, det var riktigt taggad. Ja, det var kul faktiskt. När jag hade ju så jävla många finalbord. Sen kom jag tvåa i två och sen typ etta i två stycken också. Ja, du sprang som en gud, såg jag. Ja, det var ruggigt kul att spela faktiskt. Det var... Ja, det är ju kul att spela när man springer bra. Ja, men alltså när du kommer hälsa på 4 turneringar på en session, ja, då är det en ganska rolig session. Ja, men det är så där det ska gå. Tänk om varje anställning innan vändas nu innan land. Det är det som är värst, alltså, bara rätt ner i arslet alltså det. Ja, nej, men någonting ska vi väl kunna hitta under landet kanske. Ja, du hade ju en idé om champagne på om vi fick vinka. Nej, men ja, så här typ om man plussar, om man vinner en tur över $2000, alltså, eller någonting sånt. Vi får väl diskutera det lite, så ska du, jag vet inte om alltså jag tänkte inte en hel så här stor champagne, men ja, en så här liten, så ett glas räcker ju liksom, man är inte så... Ja, men det är ju 4 pers. Alltså det är inte så jävla gott det är inte med champagne, tycker jag. Det ska vara en stor flaska, så ska du få stå på den största stenen ute i skogen, så ska vi bara spruta ner det. Ja, men det är, då är det $5000. Och ja, så gör Robin sin avslutning som han gjorde när han var liten, att han drar flaskan i stora stenen också, så med glassplitter överallt. Är det avslutningen på Värld utan videon, alltså, du vet, som du ska göra där? Han lever upp till sin... När han bara kraschar i sten. Jag bara förstör naturen helt och hållet. Eller blir så här avslutning, jag tänker bara att filmen avslutas med antingen att Robin drar flaskan i stenen, eller att vi tar en abborre och... Nej, då är det hellre flaskan. Och så får jag plocka upp glasen. Du får välja. Martin, ja, jag kompromissa. Jag drar flaskan i ditt huvud. Okej, det får man sån här prop-grej från en film i så fall. Fy fan, vad ont. Ni vet de här största pommackflaskorna. Det är liksom det som att dra en tegelsten i huvudet på någon. Ja. Men vadå LAN? Ska ni på LAN eller? LAN. Ja. Vet alla om det? Nej, jag tror ju att... Jag tror alltså, vi nämnde det förra podden. Ja, vi har nämnt det nu och då. Men ni måste förklara, vad ska ni göra? Ja, vad ska vi göra, Daniel? Vi kan väl säga så här att vi har väl... Det har inte varit kryptiskt, men vi har inte nämnt det helt ut. Men det ska väl komma en liten nyhet på de olika medierna. För att det kommer påverka lite content och sånt som kommer ut kring Valuetown. Framförallt streams. I och med att vi kommer förmodligen... Ja, jag ska ta det från första början. Det som kommer hända i alla fall, det är att... Jag och Daniel kommer ta vårt pick och pack och kila upp till Norrland för att besöka
Rutger och Robin, där vi kommer ha en liten grindstuga under drygt 2 veckors tid. Där det kommer bli jäkla massa fiske. För er kanske. Jag har ju lite plugg i alla fall som jag kan spendera den tiden på. Men framförallt mycket poker tänkte jag säga. Ja, och det också. Mycket annat gött. Vi kommer väl lira en hel del spel. Gå ut i naturen. Slå sönder lite flaskor som Robin vill. Det blir sådana saker. Men framförallt poker i alla fall. Det är det som är tanken. Och det som vi i alla fall, vi har inte planerat kanske så mycket kring content. Men i alla fall det jag har tänkt att göra. Det är väl att vi ska försöka köra väldigt mycket vloggar. Och mycket... Ja, men visa upp hur det är att ha en grindstuga egentligen för att peppa igång folk och spela lite poker och se lite hur värdigt han är bakom kulisserna. Ja. Vilket jag tror alltså kommer vara riktigt, riktigt jäkla kul alltså. Det är... Ja. Ja, det blir riktigt gött faktiskt. Kommer det nice. Har ni åker ju upp, ja, när det här släpps då är ni nästan framme. Eller ni släpper på förmiddagen så då har ni blivit så. Precis. Ja, nej, ja, exakt. Vi kommer ju på onsdag kväll. Tanken är att hinna med lillördag på kvällen, men vi får se. Det borde vi göra. 6 timmar tar det. Hur taggad kommer man att hoppa på en lillördags grind när man har kört bil i 7 timmar? Nej, exakt. Man har ju sina visioner, men ja. Ja, jag kommer nog mest att dyka upp där på torsdagen. Ja. Jag skulle till farsan på dagen på torsdagen och tvärgrilla bara. Och sen måste jag göra lite uppsatsgrejer. Men även jag kommer med datorn ut, så jag kommer kunna skriva uppsats även där ute. Dra ihop sig. Vi har ju dagar. Ja, det är ju många. Lämna in vår uppsats den 30:e. Då börjar dra ihop sig. Ja, det. Men hur många procent skulle du säga att du är klar? Alltså rent färdigt skrivet kanske 30%, men vi har gjort mycket förberedelser nu, så att de sista 70 kommer gå mycket fortare. Ja, för efter LAN då är det bara, då är det inte många dagar på det. Nej, jag kommer nog bli klar med uppsatsen där. Ja, jo, misstänkt. Är tanken. Det som är det. Timme här och där. Det är väl mycket efterhandspill. För sånt där liksom, så när man ska opponering och allting, saker ska ändras, examinatorn ska tycka till och allting sånt där. Så att det brukar väl gå en bit in på sommaren kanske innan man faktiskt får den helt och hållet godkänd. Det är väl lite annorlunda kanske. Ja, för det är väl så det funkar, jag som inte har pluggat på sån nivå, att man lämnar in sen får man typ rest tillbaks, eller? Alltså, man får inte icke godkänt direkt, eller kan man få det också? Eller? Ja, du kan, alltså... Ja, är den för dålig så... Ja, alltså du kan ju få den godkänt, men för publicering så måste du kanske fixa typsnittet i den här paragrafen eller någonting. Okay. Men du kan ju också bli icke godkänd och få göra en ny inlämning vid ett senare tillfälle. Och det brukar vara efter sommaren då. Beroende på hur stort det är, du kan också få göra det direkt. Och sen, det finns ju alltid fler chanser att lämna in det på. Yes. Men vi lämnar in 30:e, vi har vår presentation den 3:e. Och sen brukar gå fortare att rätta uppsatserna än vad det gör med vanliga kurser. För att de vill väl också ha sommarlov så att säga. Och att de vill att folk ska bli examinerade. Så att liksom de får lite, ja men de får väl bra rykte och liksom att folk faktiskt examineras när de hoppar på en kurs. Så det är väl viktigt att... För det är oftast den sista du gör liksom i den utbildningen. Ja, det är många som vill kunna ta ut sin examen här efter uppsatsen också. Som bara läser 1 år på det här programmet och inte båda. Precis. Så är det! Men nog om mig. Det kommer bli gatt i alla fall att åka iväg här. Ja, definitivt. Det blir riktigt gött. Lite miljöombyte och så. Ja, fy fan. Det är länge sedan. Alltså sen... Ja. Ja, just det, jag måste köpa en upplåsbar. Just det, vi snackade om det här med båtproblematiken. Jag ska köpa en upplåsbar gummibåt i alla fall, så jag ska glida runt den då. I sitt vatten. Oj, nu får tjejen mig på podd här. Vill hon säga någonting, tror du? Du kan inte sitta och skriva någonting nu. För att nu har jag ingen brusreducering. Ska den där vara öppen? Nu blir det jättekonstig ljussättning inne. Vi håller på att... Han blev lila. Kolla här. Hallå. Ja, det ser jävligt. Ja, det ändras som fasen. Det var rätt nice som lila, så det ser ut som en barbapappa. Det ser ut som en riktig jävla porrstudio, nakna clowner på väggen också. Här spelar vi in Back to the Future utan kläder. En svart soffa där bak, alltså, skulle man ha. Så är det färdigt. I skinn. Ja, det gillar han. Ja, men det är väl lite det som är tanken i alla fall. Vi har väl inte spikat allting, utan det är väl att vi ska upp
dit och sen får man se lite vad som händer. Ja, det blir ändå väldigt begränsat till just stugan och det med tanke på coronasituationen. Precis. Ja. Och sådär. Men det blir trevligt. Ja, definitivt. Så det kommer hända. Vi kommer väl förmodligen komma ut med lite information innan hur det påverkar. Och sen när vi vet hur stabilt nätverket är också hos Rutger i den stugan, så vet vi om det, så att vi kommer att kunna ha någon stream överhuvudtaget, vilket förmodligen är tveksamt i och med att det är svårt att streama på mobila nätverk i och med att det inte är så pass stabilt. Mm. Men troligtvis så kanske vi kommer kunna, eller förhoppningsvis kommer vi i alla fall kunna spela. Ja, med det. I värsta fall får man ju alltid spela via sin, alltså göra telefonen till en hotspot och ha fyra separata connections. Ja. Så exakt. Då ska det funka. Vi får se. Det lär ni bli varse. Vi lär ju uppdatera om ni lär ju se om ni ser oss på borden eller inte. Jajamensan. Ja, så är det. Men vi är laddade till 1000. Daniel plockar upp mig som sagt i morgon eftermiddag. Och då jäklar. Jag kommer ju plocka med mig ett pokerset också så att man kan spela lite live. Ha lite sjuka straff. Badoogi. Ja, det blir bara badoogi. High stakes badoogi i skogen. Det är fina grejer. Ja. Daniels favvo. Ja, nej men någon mixgame lär det bli i alla fall. Ja, vi borde prova lite grejer. Jag är ju riktigt proffs i det egentligen. Jag har nästan scoop-titlar i det. Ja, jag kommer 25 i Badogen här nu under scoop. Ja, ja det är ditt favoritspel. det är jag haft tur i. Jajaja. Så är det ju. Men på tal om mixed game, blir det att mixa några drinkar också kanske? Ja, kan ju hända. Det blir oss Rutger. Det är alltså, vad tror vi? Han det enda första han skrev, vad ska du ha för bira? Vad ska du ha för bira? Ja, alltså, jag fixar allting. Jag fixar några flak, skrev han. Ja, men det är till mig alltså. Men vad ska ni göra? Ja, precis. Ja, nej, vi kommer inte ha så långt från civilisationen för man ska börja fylla på både kylskåp och frysat möjligt. Hur långt? Så det blir nog bra. Alltså, men det är nog bara ett par mil. Jaha, det är så pass långt ändå. Alltså jag tänkte om det var typ så här. Men det kilometer. Är väl som till Nynäshamn. Alltså från mig till Nynäshamn. Alltså som jag mig till Uppsala. Som jag förstått det så är det ju E4 man svänger av ifrån ut i det stugområdet. Så det är ändå på stor väg det måste färdas. Men jag är inte säker, det kan ju finnas någon sjuk bak i gata där, men någon bra skogsväg. Ja. Men det lär vi se. Fan, skit det här, nu går vi vidare. Folk jajamän. Skit vill vi ska ha i kylskåpet. Det kommer ni få se. Ja. Ja. Jajamensan. Ja, Daniel har väl lite kanske FBL Allsvenska Fantasy som börjar dra ihop sig. Idag blir det ju lite kortare kanske med tanke på att vi är i en omgång just vid talande stund i Fantasy Premier League där vi börjar då. Och det är en double game week. Betyder till och med att United spelar 3 matcher den här omgången och de möter Leicester nu och har ställt upp en riktig pisselva. Fy fan. Så det blir nog ja, alltså Leicester är favoriter i den matchen, så det blir intressant att se. Det är vidrigt mot Liverpool alltså, som verkligen behöver knappa in på ja, Leicester. Ja, men jag gillar det. Nej, men alltså, de måste ju vaska mot, de vill ju hellre vinna mot Liverpool. Det är därför de vaskar den här matchen. Det ser ju ut som de ställer upp en rätt defensiv elva, så att de hoppas väl på ett kryss kanske, men de har ju bra spelare på bänken. Men nog om den matchen. Vi kan ju kika lite. Jag har just för tillfället en jättebra omgång och har klättrat från 10:e till 7:e plats och jagar faktiskt 6:e platsen, så det är kul för mig alltså. Men sen, vi har ju vi tar topp 4 för det är där vi har snackat att det är där det gäller just nu. Jag kommer ju säga till om det skulle börja närma sig för snutburken om han skulle börja närma sig topp 4. Men nu är det så här att Gide Palema leder. Jag kommer inte ihåg om han gjorde det senast. Jo, det gjorde han. Men han gick om. Ja. 67 pinnar hittills den här gången och har en ledning på ungefär 10 poäng. Och nummer 2 är Guilty Pleasures. Som vi började ju tjafsa om att ja, men det här är klart nästan. Typ, alltså, ja. Och det var det inte. Det tajt, han alltså. Hade en jättedålig omgång senast. Och det var det som gjorde att han trillade ner. SK11 går starkt. 80 pinnar.
Inga chips har han dragit den här gången och har 80 pinnar. Han har bland annat Mendy i kassen som räddar straff. Och sen väldigt bra utdelning på andra gubbar. Så han har klättrat från fjärde till tredje och petat ner Café och Livdal som nu befinner sig på en fjärde plats. Men det är jämnt mellan alla de fyra då. Så att, det blir väldigt spännande att se hur det slutar. Och nästa Game Week är en blank Game Week. Vilket innebär att några lag inte spelar. Så United spelar inte exempelvis och så vidare och så vidare. Så det är lite trixigt och fixigt. Ja. Vi släpper Fantasy Premier League där tycker jag. Och vi går till Allsvenskan. Där det är lite roligare att prata om det. Och det är så att Kantarellens krigare har gjort ett ryck. 23 pinnar ligger före tvåan just nu. Så det är riktigt skoj. Tycker du inte det, Martin? Jo, du och jag hade de bästa omgångarna senast. Du hade 61 och jag hade 60. Ja, okej. Okay, där ligger du. Ja, det är någon som har 65 här, ser jag. Jag fick för Selmani och Edvardsen. Ja, just det. Du hade ju Edvardsen. Ja. Och ja, Selmani. Ja, så vi visste vad vi höll på med den här omgången. Men, ja, det är jag som leder då. Det är lika kul att säga det varje gång faktiskt. Sen, på andra plats är det Hunt for President Marcus Eriksson som är bakom och jagar mig. Sen på tredje plats är det It's Amor med Jakob Duvmar. Och på fjärde plats har vi Simon Faming, Bilbombs-Janne, trogen allsvenskan spelare. Och Axel Makten på femte plats. Så ser det ut i de olika ligorna. Och det är skitkul att vi kör det här. Och jag hoppas att det bara kan växa och bli större och större. Så hoppas vi att alla får en bra avslutning på Premier League nu då. Eftersom det är inte så många omgångar kvar. Ja. Ja, jag är väl färdig där skulle jag säga. Vad händer med typ stryket och e-tipset när det är så att Premier League-matcherna tar slut? Med ligorna? Ja, alltså vi har ju diskuterat lite det där och det kommer bli så att vi kommer, planen är att vi kör alla jackpot-omgångar nu. För att det är ju ungefär 3-5 omgångar kvar i alla ligor. Kan vara några som nästan bara har en match till. Men när de är slut, ungefär i slutet av maj, så kommer vi trappa ner på även om det är jackpot så kanske inte vi öppnar spel. För att vi tycker att vissa omgångar kommer vara för dåliga och alltså vi är riktigt bra på de här. Även om det inte blir några 13 så tycker vi att vi har bra koll på de här ligorna som tyvärr tar slut nu. Och det kommer bli mycket allsvenskan, mycket superettan och massa annat skit tänkte jag säga. Så vi kommer ju självklart öppna då och då, men det är inte lika frekvent. Så så är läget just nu. Ja, jag kan ju bara passa på att säga det som Daniel säger, att det har ju, alltså, ska vi säga så här att det har gått bra i tipsen, men alltså det är också det här lite med variansen att så mycket 12er och typ 11er som vi har fått och så nära som vi har varit på så många olika tips, det har verkligen varit så här att det har varit på målsnöret som man har fallit. Jo. Och snart, ja, men smäller väl säkert, men ja, det är ju, man kan ju liksom, det är svårt att skylla helt på variansen, men alltså det är så här, vi har ändå haft, när vi väl har haft 13 så har det plingat fel och så vidare och så vidare. Någon gång kanske vi kommer ha 12-11, det är det där vi hoppas hitta någonting nästa till hösten då när alla ligor startar igen. Att vi har kanske 11-12 och så plingar det till 12-13 istället. Men ja, det är så. Det är svårare än vad man tror att hitta alla rätt. Så är det definitivt. Är det definitivt. Men det är jävligt kul oavsett. Det är en rolig grej att ha också när det är så man tittar på matcherna. Och en rolig sweat med stryktipset och Europatipset. Definitivt. Verkligen. Ja. Ja. Så är det. Så är det med det. Vi har ju en hel del, eller hel del. Vi har några nyheter i alla fall att ta upp som hänt sen senaste podden.
Och jag kan väl passa på med att nämna ja, den förmodligen största nyheten. Och det är väl det här Phil Hellmuth mot Daniel Negreanu round 2. Som nu har spelats. Jag vet inte, vet ni resultatet? Ja, men hallå. Om folk inte blir spoilade så spola fram tills vi har sagt det. Fast precis. Nej, jag vet inte. Men säg en minut. Ja, eller två. Så men pausa. Men ja, nu var det ju så pass länge sedan ändå. Det var väl en vecka sedan snart. Eller? Några dagar sedan. Jag tror det måste ju varit ja. Typ fredags eller någonting sånt där. Så har man inte, om man är verkligen sån som är, måste absolut se det innanför ett resultat, då borde man redan ha sett det, kan jag tycka. Jajamensan. Ja. Spoil away. Spoil away. Ja, det är i alla fall det som hände var ju att den här gången så plockade Phil Hellmuth hem det, eller återigen. Så nu ligger han 2-0 i matcher och Daniel Negreanu vill ju definitivt köra en runda tre. Och den här, jag vet inte, den här gången så tyckte väl Daniel Negreanu att Phil Hellmuth hade förbättrat sitt spel. Men det var väl fortfarande lite, jag har inte sett den om jag ska vara helt ärlig. Ja, men Hellmuth, han är undefeated. Han har ju inte förlorat från heads up sedan 2019, eller vad var det de sa? Ja, nej precis, han har spelat Esfand Diari också. Esfand Diari plockade ju 3-0 mot också. Det är gött. Jag tror även att Daniel Negreanu hade gett några, alltså tagit några, inte sjuka bet, men tagit alltså bets typ så där man fick 1,3 om man satte emot honom, eller om det var tvärtom att han, jag vet inte fan vad det var, men han hade massa side bets så att han spelade ju betydligt mer än 100 000 den här matchen. Oh, det är ganska sjukt. 1,5 tror jag det var om ni har lyssnat på honom. Om man satsade på Filia. Mm, exakt. Ja, det är... så att ja, han har ju confidence, men tyvärr han torskade. Jag tycker det är kul när Helmut vinner också mot den. Definitivt, det här skapar ju också, jag menar, i och med att det går in i en sån match där man, där alla säger, ja men det är klart att Daniel Negreanu kommer vinna, så han har ju spelat mot Doug Polk och Doug Polk tyckte han spelar bra och allting, och sen så kommer Phil Hellmuth som claimar sig själv nästan som den bästa någonsin och Poker Goat och allting sånt där. Ja. Och sen ja, bara sätter ni honom på jorden. Det är, ja, är nu får man tänka på att det är Dean Eggs och Polk gjorde, det var cash game också, nu spelar de sitt en go-format. Blindsen ökar i det här. Ja, men exakt. Så det är ju, det är en väldig skillnad. Och man får ändå säga att Hellmuth är ganska, han har gjort bra ifrån sig i de här formaten. Exakt. Ja, jag tänker väl mest den generella populationen, så tänker liksom så här att ja men han, ja men de spelar heads up och nu har Negreanu förbättrat sitt spel och då kommer han förmodligen ha en edge mot Phil Hellmuth. Mm. Men det är väl olika edges. Ja, i teorin så är ju Negreanu helt klart bättre. Ja. Precis, men det är spännande i alla fall och det ska bli kul att se en runda tre. De här grejerna skulle jag vilja titta mer på, men det blir att man blir spoilad och så väljer man att inte titta på dem istället. Men så är det i alla fall. Ni som inte tittat men nu vet ändå resultatet, ni kan ju passa på att titta på det. Runda ett så var ju ganska sjuk. Då hade ju Daniel Negreanu 95% av markerna, men Hellmuth lyckades ändå plocka sig tillbaka. Så ja, det är spännande. Rekommenderas att titta på i så fall då. Ja, helt klart. Jag kör ett sånt konto på PokerGo. Ja, det är inte så. Nej, det är väl alltså en hundring i månaden och sånt där. Och man kan ju bara, har man något man vill se, då kan man ju köpa en månad, kolla det och sen kan man ta bort det. Nu är det svårt med de här heads up matcherna för att de sker lite nu och då bara. Men typ om man kollar så här high stakes poker så kan man ju blåsa igenom en säsong på en grind session har vi. Exakt. Ja. Bland annat efter det här också så ja, Phil Hellmuth hade väl varit lite kanske kaxig, eller att när han vinner så vill ju Doug Polk också plocka upp det här. Och då har han skrivit till Phil Hellmuth på Twitter att ja, med 25k händer, 200-400 heads up, no limit, 2 bord, 100 BB. I'll put up a free $1 million if you win. Och Phil Hellmuth behöver inte göra någonting. Kom get some. Så Doug Polk, jag tror inte. Vad har Hellmuth svarat eller? Vi ska se om han. Eller var det till Hellmuth eller till Negreanu? Ja. Nej, det var till Hellmuth. Och då hade, sen hade han skrivit, vi ska se om det var maj den 7. Jo, precis. 22
Ja, ah, jo, exakt. Och sen hade han skrivit "Here I go again on my own, going down the only road I ever known." Så skrev Phil Helmut "Like a drifter I was born to walk alone and I made up my mind I ain't wasting no more time." Alltså det verkar väl vara så att han inte kommer plocka upp det, vilket förmodligen kommer vara, alltså Phil Helmut borde ju inte göra det. Varför ska han gå in och möta Dog Polk och förmodligen kommer bli nedtagen på jorden när de kör Dog Polks format? Det är ju att han, Dog Polk, ja, i och med att det är en sån här heads up och det är det som är hans specialitet, då kommer han ju förmodligen köra ner honom på jorden. Ja, sannolikt. Nej, han borde verkligen inte ta det. Nej, nej, inte för hans image i alla fall. Han skulle bli helt slaktad. Ja, troligtvis. Men det, alltså, det är så här som, ja, Phil Helmut har ju, i det här formatet så kommer han ju absolut inte vara favorit. Och han har ju förmodligen kanske haft lite tur i många av de här situationerna som han verkligen kan göra, att han kan proklamera sig själv som, ja, men the best ever. Sen vet jag väl att han har skrivit att han inte, han säger att han inte är den bästa någonsin just nu, men att han kan vara en av de bästa någonsin. Jag vet inte om jag sa, jag kanske sa sakerna kontradikta varandra, men skitsamma. Ja, men då man fattar vad du menar. Precis. Ja. Yes, det var några grejer. Sam Trickett, vet ni vem det är? Ja. Det är han som inte spelar poker längre. Precis. Han, det som jag också läste var att det är tillfälligt som han kvittar, alltså slutar poker. Och det är för att han har ju fått en unge och han har en fru och vill satsa på familjen istället. Men så vi vet med många andra så kan det ju vara så att han bara gör det här tillfälligt och hoppar tillbaka sen, eller att han gör en fel. Det är många som redan slutar och sen är tillbaka efter en månad igen. Va, men jag spelar, ja, skoj. Ja, framförallt Fader Holz. Han bara, ja, men, och så spelar han typ mer än någonsin sen. Och så startar de Poker Code och sen. Ja, sen Poker House skulle han ju starta nu också, läste jag. Så de ska starta upp liksom en grindstuga där de kommer spela och allting, så det. Ja, men de har ju just nu någonting på Poker Code där de har, jag tror det är 4 amatörer någonting som har samlats under ett hus och sen. Ja, det är den grejen tror jag som jag pratar om. Jag har inte läst exakt mer om det. Ja, det finns ute nu i alla fall på deras YouTube-kanal. Jag har sett något avsnitt, men jag hoppade in på 3:e avsnittet eller något sånt där. Det var väl inte så smart kanske. Nej, men bara titta, men det kom upp så här som, så bara tittade lite. Så kul ut. Mm. Right. Så yes, Sam Trickett bland annat känd för att han kom tvåa i den här Big One for One Drop. Jag tror att det är den näst största turneringen som någonsin har spelats, där Antonis van der Jari vann 18 miljoner dollar. Och ja, sen Tricky plockade väl hem typ 9 eller någonting sånt där var det. Och då kom han tvåa. De fick in det med, vad var det de fick in det med? Ett set mot ett färgdrag, om jag minns rätt. Mm. Och så lyckades Antonis van der Jari hålla. Det är också en turnering som, det var på den tiden som man kunde se väldigt mycket på YouTube. Så då kunde man titta alla de här säsongerna. Så det var riktigt nice. Men nu tror jag det finns på Poker Go. Lisa gick in och öppnade dörren och sen stängde direkt och såg att den podda. Men ja, precis. Så det har hänt. Macau ökar 1000% i omsättningen i april jämfört mot förra året. Ja, han var ju där och fick pengar. Han var ju där och droppade lite fickpengar. Ja, exakt. Det är ju... Jag? Eller vad sa du? Ja, men du, nu försvann du brusreducering. Nej, jag har ingen brusreducering igång. Det är du som brusar i öronen, Daniel. Ja, det måste öronpropp. Öronpropp. Så det kan ju visa att poken är tillbaka i alla fall i Macau, som är lite av Asiens Vegas. Så förhoppningsvis kan den komma igång igen. Så kan vi se andra ställen runt om i världen hoppa igång. CC har ju ändå inte valt att komma ut med något datum när de kommer börja, men det är väl förmodligen framåt hösten, tror jag. Ja, ska vi tippa på det. Yes. Patrick Leonard är en spelare som bland annat Emil Eklund Megakira tog upp som en av hans idoler, och han är ju en känd online-spelare framförallt. Och så har han fått ansikte på. Ja, man, ja, han har väl sett honom spela live också. Det han gjorde i alla fall, ni kan googla på Patrick Leonard för att se vem det är. Han valde att såklart vara ärlig i den här Scoop leaderboarden, och när han märkte att det var en person som hade fått, eller så var det han själv som hade fått, jag tror det var han själv som hade fått för många poäng för en turnering, så han gick och pratade med PokerStars och berättade, ja, men jag har ju fått för många poäng i den här turneringen så ni behöver ta bort det, vilket gjorde var att han torskade den här Scoop leaderboard titeln så att det kom till en annan person. Men det är ju ändå ärofyllt att göra det och säga, att liksom gräva sin egna andra plats, eller man ska säga. Mm. Men såklart uppskattat. Jag tror att han,
jag tror att han fick typ så här $25,000 av Stars för att göra det. Det kan till och med varit mer för att han valde att vara ärlig. Jaha. Ja, alltså han fick det efteråt som bara en belöning. Han fick det inte innan, om du säger det här då får nej, nej, precis. $45,000 fick han. Det hade också kunnat vara en andra plats. Ja, ja. Var ju ganska schysst i alla fall så. Ja, men vet vi vad första platsen var då eller vad då? Nej, jag vet faktiskt inte vad det var för leaderboard, hur det funkar där. Hade ju varit bra att kolla upp såklart, men jag vet faktiskt inte. Ja, men det är väl bra alltså, det kommer ändå märkas, någon kommer märka det annars ändå, så att det är lika bra att säga, men du, det här så får man ur vägen. Ja, vad fan. Och så om man väljer dem så jag har fått så mycket poäng här, det är kul att gå runt och veta att man egentligen inte vann. Ja, eller att de hade kommit, kollat upp det i efterhand och bara, ah, okej, du vann inte, och så vet man om det själv, för att förmodligen så hade väl någon räknat på det i efterhand bara för att se att allting stämde, och så hade det liksom såhär uppdagats ändå. Alltså, så, ja. Klart. Så, big credit. Hade han skämmat så kanske han behövt byta nick. Mm. Fan, vilken övergång till nästa punkt. Mm. Vill du ta, jag hörde inte igen, alltså. Vad fan, vad konstigt. Alltså. Hörde du, Martin? Jag hörde att det liksom så här avbröts, men du har inte gjort det många gånger. Det har varit två stycken gånger som det hänt. Men jag tror att det är när vi pratar i Discord, så kan det vara så att när, alltså att det är någon som underröstas typ, så att inte rösterna så här ska krocka med varandra. Du gjorde någon cool övergång, men ja. Nej, jag hörde det. Party Poker bytte nick. Ja. Vad ska vi nicka? Vad ska ni nicka? Det är det svåraste någonsin. Alltså det här kommer jag kommer sitta hela tiden bara, vad fan ska jag heta? Nu heter jag Phil Ivy. Men jag får hitta något bra sen. Kanske jag fortfarande inte hitta nick på Puff. Nej, jag har ju valt att ignorera lite bara för. Ja, du kan heta Martin Gregerfors kanske. Degerfors heter jag, säger. Jättetråkigt. Så åker de ner och typ åker ut och blir konker. Ja. Jag tror du övertänker med dina nicks. Ja, fast det är för att jag tycker det är kul med nicks. Jag har ju alltid tyckt att det är skitkul med nicks. Typ sen när jag spelat CS, när jag döpt mina gubbar och i olika spel och allting. Och då valde du MQR. Ja, men det var ju för att jag hade med det i... Ja, men om du vill ha ett bra nick som ändå funkar, ska jag heta Arne Dyngrak, som liksom säger, ja, we're standing here with Arne Dyngrak. Liksom så det funkar inte riktigt. MQR är ju ändå ett bra, så tänkte jag på streamen står det Arne Dyngrak. MQR funkar bra som ett standardnick, men man kan ju ha någonting annat på sidorna liksom. Mm. Äter en nick på Unibet eller Jumbo Stream? ja, det kan jag byta. Ja, det är lite historia bakom det också, så det får väl vara det. Men jag tror att det är fredag, va, som är datumet där du... Man får, Danne, du sa ju att man kunde börja nicka om det. Ja, jag uppfattade det som att det var idag, men jag läste väl kanske inte mejlet tillräckligt noggrant, så att... Men jag tror att de hade, jag läste något att de hade haft problem för vissa spelare att, och det kan ju vara det att jag såg att Manda hade skrivit något i Nordics-gruppen. Men ja, det ska i alla fall gå sen när, enkelt och smidigt när man loggar in på sitt partypokerkonto. Det är bra. Ja. Men hade det inte att göra med att det var ju, alltså det, någon skrev det här med att tracka händer och tracka spelare, så tracka alltså att man... Ja, det står i mejlet varför. Så nu har jag slängt det, så jag vet inte om... Jag vet inte, det kan säkert göra det att det är någon som liksom så här illegalt tar, för det får du inte göra är liksom, det går emot... De vill undvika bottarna, typ. Ja, typ sådär. Så då byter de... Jag fattar inte det med tanke på att det inte går att spara, men det kanske finns något sätt att spara data på party. Ja, säkert. Men det ska alltså, det sparas alltid någonstans. Alltså, ja, så jag vet inte riktigt. Det finns ju program som folk skulle kunna utveckla för att kunna lösa det på andra sätt också. Ja. Så att det är ju, alltså jag menar, en sak är ju till exempel att du skulle kunna ha ett program som skannar en skärm på allt som händer och lär sig och känna igen hur ett pokerbord ser ut och vad som sker vart. Och sen kunna bygga egna databaser på det som den upplever. Exakt. Det är inte superavancerade tekniker heller. Robin skulle kunna göra det. Ja, jag skulle nog, det skulle nog bli mycket googling och strugglande. Men enklare versioner av det skulle man säkert kunna få till. Mm. Kul. Men det är inte fungerande, inte jag i alla fall. Jag är alldeles för dålig. Men det finns alltid mycket coola tekniska lösningar för att ta sig... För att runda reglerna så att säga. Men ja, men vadå, ska de göra det här till någon återkommande grej?
om det är det de vill dodgea, ska man byta nick en gång i månaden eller en gång per halvår eller vad de tänkt? Eller är det bara en gång nu sen? Det känns konstigt att tvinga någon att byta nick så ofta. Kanske en gång per år då skulle man väl kunna tänka sig, men det, jag vet faktiskt inte. Det står väl inte heller Danne, eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Ni har ju fått mejl, det är bara läs. Ja. Vi... Martin, du vet ju han är på att läsa mejl. Han har 100 000 obesvarade. Ja, just det. Just det. Han har ju rea här från Zalando. Nej, de har jag tagit bort. Sånt. Jag tar bort väldigt många, så jag får inte lika många. Men så många sidor som man är uppsignad på, alltså det är fan sjukt. Ja, det blir som att man jagar gratis abonnemang. Ja, exakt. Det då måste man ha många, många sidor tillgängliga. Ja, man borde ha en skitmail. Det har jag också. Så det, men jag har ju två andra mails som jag har 100 000 på säkert också. Så säg 300 000 obesvarade totalt. Men det är sedan 2002 eller 2001 också. Ja, det är, jag tycker synd om din mailbox faktiskt. Skitsamma. Den kan leva 20 år till, får vi säga. Ja. Men så är det. Jag tror inte vi har så mycket kvar. Utan ja, det var väl troligtvis allt. Om inte ni har någonting mer att bidra med. För att jag vill ha sommar och sol och gå runt i kort kjol. Mm. Klassiskt. Och låta penisen lufta fritt. Ja, det är klassisk Umeå sommar med Robin. Han är som naken Janne från Farmen. Alltså jag borde, alltså Ernst kan ju bara slänga sig i väggen. Sommar med Robin alltså. Skit i sommar med Ernst, nu kör vi sommar med Robin. Ja, det, vi kanske kör det alltså. Vi polerar. Kanske blir en liten så här kortfilmsserie på YouTube i sommar. Sommar med Robin, hittar på lite olika jävelskap. Och det är när han polerar flinten på båda hållen så, ja. Och blöra en av dem. Ja. Ja, det är väl det. Jag kan tipsa om att efter när jag lyssnar på det här avsnittet kan man gå in och lyssna på 100 avsnittet av That Podcast som Daniel Negrano är med i. För då har de med Phil Ivey som gästar, vilket var riktigt kul att höra från honom. Så det kan jag rekommendera till alla som har någonting som de vill lyssna på. All right. Så ja, det var nog allting. Om inte ni vill bidra med någonting mer. Nej, Danne ser riktigt grindsugen ut så att vi borde nog låta han gå. Vi släpper lyssnarna för denna gång och låter Danne gå till grinden. Så säger vi så. Ni får ha det bra allesammans. Syns vi nästa avsnitt. Ha det bra. Hallå, hej då. Hej, hej. Hej då. Jag kommer nog skita i det. Alltså jag tror att... Du... Eller vad ska vi ha det till? Eller? Nej, jag tänkte vad man när man ska fiska. Man vill ha ja, det kommer ju vara lite... Det är väl lite sumpigt där uppe. Ja, det är speciellt nu när, när snön precis har försvunnit. Ja. Så är det ju... Men skitsamma, där kan man ju lösa hur man vill. Ja. Man kan bara fota också och sen bara träta sig. Yes, sen vill jag bara tipsa om en, jag kom på ett tips. Tips, det är väl mer än något roligt att se. Det är alltså, idag kommer ni kommer ju missa att första del 1 av finalen. Men det är SM-final i handboll. Tyvärr inte Alingsås där, men... det är alltid jäkligt spännande och kul att titta på. Och även för er som bara tänker, ah fan handboll, fan vad tråkigt. Och, ja men ge er chansen och kika. Det är väldigt skoj. Så det är Sävehof, Skövde och när ni hör det här så har ju något av lagen tagit ledningen i en finalserie bäst av 5. Så ja, det är dagens tips. Mm. Titta på handbollsfinalen. Jajamensan. Snyggt. Ja. Yes. Och damerna spelar ju också sin final. Jag har lite sämre koll på vilka lag det är. Lite dåligt av mig. Ja. Men ja, som sagt. Det går att kolla upp. Yes. Ja. Danne kollar upp det nu. Han kollar upp det. Jag ser att han sitter och skriver. Sjukt utdraget då. Slut alltså. Ja, verkligen. Kommer du hinna kolla upp det? Ja, men du kan ju prata om ditt tips då. Ja, vad ska jag tipsa om? Jag tipsar om att ja, följ oss på Facebook. Det är oftast de som lyssnar på podden gör redan det. Annars kan man hitta oss på Facebook. Valuetown kan man söka på, så kan man gå med i den gruppen. Vi finns på Instagram, vi finns på Twitter, vi finns på TikTok, vi finns på YouTube. Nu blir det ut, men det tar inte så här lång tid. Jo, ja. Skur i hör är det. Vad är det andra laget då? Skuru mot hör. Okej. Okay.
Hörs HK, H65. Okay. Det är det de heter. Ja. Det blir bra. In och titta på Skur och Hör, som Danne säger. Så... Ja, och i IK Sävehof mot Skövde. Grymt. Ja. SF-finalen, go, go, go. Så mycket handboll överallt på TV och dator. Imorgon. Och TV12. Och ja, det är lite blandat. Man får kolla själv. Men för fan, nu säger vi så. Ja. Vi spikar. Ja, en sak till bara. Mm. Har du också ett tips? Ja, jag har ett tips. Ja, det med mitt tips var att du skulle köpa stövlar. Men ett annat tips. Om ni fryser, så klä på er. Okej, bra. Det är Robins tips. Vi avslutar avsnitt 60 av Väljpodden, podden där vi pratar poker. Det är lager på lager som gäller. Betting. Då blir man varm. Fantasyfotboll. Ni vet vad som gäller. Jag kommer att avsluta podden nu. Ni har ingenting att säga emot. Tack för att ni har lyssnat. Ha det bra allesammans. Glöm inte SM-finalerna. Tja. Glöm inte. Hej, hej.